IGV Skandinavien. Åh, den är så rött. Ovanligt. Grönt. Rött. Ja, så är det rött. Den brukar ju lysa grönt annars. Börja mocka upp då. Vi är på ett. Andra sidan. Men I fanns också. Det är en ganska fina racecoren. Gillstråket 27-43. Den här som jag filmade i Ljusdal är det som OP som har realiserat. Han såg ut ungefär så här och spelade, så kanske han är en gammal IGV-are. Men för dörrarna såg ut så här de och... Ja, men jag såg ett på gäng BPA i Årstad. Så han men det var sådana ordning visade jag. Ja. Gillstråket 27-43. Kan inte stå en riktig adress som man ser? Ja, men det är ju så här loftgångar. Jaha. Ja. Det är svårt om det är som vilken hus också, men det är sådant den kan vara. Han ska simpla. Byggdamp. Det är lite skrämmande på något vis. Ja. Känner som att stanna totalt rättvis. Ska du ut här eller ska upp till ettan? Inside here, but it's locked off. That's it.